Hallå där, vad gjorde du den 29 november 1985? Ja, kanske var du inte ens född. Och då har du ändå chans att se vad som hände då. För nu kan du titta på det här inslaget som vi sände för första gången i det programmet. Det handlar om offroading med olika bilar och vad man får för pengarna. Och vi kommer fram till att faktum är att bilen som är billigast kostar hälften så mycket, kanske ger mest för pengarna. Nu kör vi! Tänka sig att en bil kan ta sig fram under såna här vägförhållanden, eller ska vi rättare sagt säga avsaknad av väg. Det är ju bara fyrhjulsdrivna bilar som klarar det här underlaget. Och vi ska titta på ett par modeller som är mycket lika men också olika. Det här är ryska Niva och den har inte några som helst problem att ta sig fram i den mest eländiga terräng. Det är en bil som idag kostar i Sverige runt 65 000. Men den har en betydligt dyrare konkurrent. Och det är den här, japanska Isuzu Trooper heter den. Den kostar hela 138 000. Den har en dieselmotor med turbo. Den är lite lyxigare än Nivan. Den har bland annat elektriska fönsterhissar och centrallås. Och till det en fyrdörrars kaross mot Nivan som är tvådörrars. Men båda har ju en stor lastlucka bak till. Ja, annars är det faktiskt inte så stora skillnader på de här bilarna. De tar sig båda hyppeligt fram i även den mest besvärliga terräng. Och Nivan, ja, vi ska se när den kommer fram i den här motocrossbanan som vi har valt som testsväg. Nivan kan man ju naturligtvis köra på crossbanan, men man kan lika gärna köra den vid sidan om. Och vi ska väl ta Isuzu samma väg och då ser vi att det inte heller är något problem för den att ta sig vid sidan om den här svåra crossbanan. Men var ligger då skillnaden? 138 000 för Isuzu emot då 65 000 för Nivan. Ja, en förklaring kan vara att ryska bilar måste alltid ha ett lågt pris för att kunna säljas i Sverige, medan det går att ta ut höga priser för japanska bilar, speciellt om de är lite lyxiga. Men sen kan vi väl också säga att det är lite behagligare att åka på landsväg i Troopern, fast då har man ju betalt för det, dubbelt upp faktiskt mot ryska Nivan. Hallå där, gillade du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.